Tjena, tjena! Hej! Nu är det Emma och Anna här och inte Karin och Kristina. Vi tackar dem för deras medverkan här på vår YouTube-kanal. Ja, och vi tackar för att ni tyckte det var roligt också dessutom. Och ni önskar ju redan nu att de kanske ska göra en comeback och det får vi se. Kanske. Kanske, men då vet vi att ni tyckte att det var roligt i alla fall. Ja, vi har ju dock ett problem och det är att jag och Anna, vi har ju mer börjat prata småländska slash blekingemål än vår egen dialekt. Vi har börjat kalla hästarna för Ricky, Remy och Ruffe och allt vad det nu kan vara istället för deras riktiga namn också. Alltså det här har gått för långt. Ja, det har gått liksom milsvid för långt nu. Så att jag vet inte, vi kanske måste detoxa oss lite. Jag tror det med. Men idag är det en vanlig stallvlogg med oss i alla fall. Och ni ska få hänga med på lite dressyrpass. Vi ska nörda ner oss lite grann på Anna och Fokuspass. För vi har ju pratat om i podden att du har, vad ska man säga, upptäckt en ny ridstil. Ja, jag har lite fått en upplevelse, eller vad ska man säga. Men vi pratar mer om det senare, tänker jag. Men det handlar i alla fall om galoppombyten för er som är nyfikna redan nu. Så jag tänker att vi nördar ner oss mer i det senare när det är dags för honom. Och vi har redan hunnit mocka. Det är väldigt mörkt ute för klockan är inte mer än strax efter åtta. Kvart över åtta typ. Något sånt. Och så vi har mockat så att vi har fått det gjort och det var ingen idé att filma det för att det var nästan helt mörkt ute när vi mockade. Ja, men vi fick gå så här och bara kisa. Ja, men det, alltså vi måste ta upp våra pannlampor. Jag vet, vi har varit så lata så de ligger fortfarande nere i källaren. Ja. Men ingen vlogg på mockningen i alla fall, men ni ska få se allt annat idag istället. Ja, men ska vi börja med att rida Tagis och Boppen eller? Det tycker jag. Ja, så vi går in och, eller vi går ut och hämtar dem menar jag. Grabbarna är inne. Och Tage, han har legat och sovit i lösdriften ser jag, för att han har en kissfläck. Men gud som mysigt. Ja. Och Boppen, han har bajsat som vanligt. Så det är bara att ta den här nu när man inte får andra grepen och trycka upp den mot väggen. Krångligare, men jag får väl göra min syster glad idag. Ja, tack. Ja, men alltså, ni som har sett renoveringsvloggen, ni vet ju att jag tvättade och hade med. Men kolla hur fint det har hållit sig. Hur länge sedan är det nu jag gjorde det här? Är det 3-4 veckor sedan? Ja, 3 tror jag. Ja. Du syns knappt bakom alla väggen. Men ni ser ju, det håller sig bra faktiskt. Så det är väldigt kul att, ja men det slitet jag la ner, det håller sig ändå ganska fint, förutom i Bellas box då, som hon använder, men det är en annan femma. Men alltså, Tage, det där vet jag inte riktigt om jag kommer få väck. Den här videon är i samarbete med The Skin Agent och ni som följer oss kanske minns att vi för snart 1,5 år sedan la upp en video tillsammans med The Skin Agent där vi visar deras antiskavsticks för människor som är så sjukt nöjda med. Jag kan länka den videon i beskrivningen så ni kan spana in den. Men vi har ju använt de produkterna i 1,5 år nu och vi är så sjukt nöjda med dem. Ja, och nu har de dessutom kommit ut med en helt ny produkt vilket är superinnovativ och jag är så nyfiken på denna. Och den heter Horse and Hound Anti-Shave Stick. Ber om ursäkt om uttalet inte helt hundra. Men ett antiskavstick för hästar och hundar helt enkelt. Och de får ju väldigt mycket skav de här tiderna. Vet inte vad det beror på exakt, men de är väl känsliga i pälsen när de har vinterpäls, ja, eller någonting. Det måste vara något sånt, för våra hästar får i alla fall aldrig skav på sommaren. Nej. Jag kan veta. Men på vintern så får ju egentligen alla mer eller mindre skav och på olika ställen. Så det är väldigt kul med en ny produkt nu som vi håller på att testa. Och vi kan ju verkligen varmt rekommendera deras tidigare produkter för människor som vi har testat. För de vet vi funkar superbra. Jag håller i Active, den heter Sport förut. Och den används som, ja men om du får skoskav eller skav av kläder eller utrustning, vad det nu än må vara. Den kan även användas vid, ja men intimområdet eller i rumpan och sådär. Det är ju väldigt många som får ridskav och undrar, ja, vad ska vi göra åt det? Precis, och då kan man ju motverka det genom att använda denna. Och jag håller en som heter Comfort. Och den är, ja men den, om man får skav så typ av underkläder eller liknande. Så de har ju lite produkter för olika ändamål eller vad man ska säga. Ja, exakt. Och Comfort funkar ju också att använda i intimområdet. Ja. Och ifall du får skav av till exempel både skor eller i intimområdet och vill undvika detta, så skulle jag rekommendera att köpa en Active och en Comfort så att du kan se skillnaden på dem. För det är inte bra att använda en produkt till exempel både i intimområdet och vid fötterna. Det säger sig självt att man vill inte ha in de bakterierna down there liksom. Nej, så blanda inte om du ska använda i känsliga områden liksom. Nej.
Och det här nya sticket är dessutom helt veganskt. Mm. Och en lite lustig grej är att Fokus har verkar tycka att det här är ganska mumsigt. För att jag brukar alltid räcka fram det här till honom för att han ska liksom få nosa på det. Och då har slickat på det några gånger, så tydligen är det mumsigt att äta också. Ja, precis. Det innehåller bara naturliga ingredienser och vårdande ingredienser för pälsen och huden. Mm. Men jag tänker att vi ska ta och visa det. Men innan vi gör det, vi har en rabattkod till er hos The Skin Agents. Som ni hittar på theskinagent.com. Länk finns i beskrivningen. Och rabattkoden är Elvstrand 15 och då får ni 15% rabatt på deras grejer. Så ifall ni själva får skav eller ifall ni har hästar som får skav, så kan vi varmt rekommendera att testa de här produkterna för att se om de funkar för er också. Ja, och det är ju en perfekt julklapp dessutom, ska tillägga. Verkligen. Så passa på nu innan jul och köpa lite. Håller på att borsta tagen nu inför ridpasset, och jag tänkte bara nämna också att The Skin Agent har ett stick som heter Move, och det är så himla fantastiskt för att det hjälper där hud skaver mot hud. Så till exempel för min del som inte har ben som är liksom ett stort mellanrum emellan, utan mina ben går ihop, och därmed på somrarna framförallt så kan jag lätt få lårskav, och ni vet, det kan nästan bli som så här röda prickar får jag, nu ska vi se, här på båda insida lår, för att de gnuggas och man blir svettig och ni vet hur det kan vara. Och den är fantastisk. Jag har varit såhär i alla år, bara, vad kan hjälpa mot det? Man har hört diverse såhär hemmakurer typ. Och så kom det här sticket. Och jag har aldrig haft lårskav sedan dess. Och jag bara, vart har den här produkten varit hela mitt liv? Ja, men det är så himla smidigt. För jag tänker aldrig på att jag har lår som går ihop på hösten, vintern och våren. Nej. Och sen kommer sommaren och man går i kjol eller klänning. Och så bara märker man efter ett tag, aj, nu skaver det. Och sen är man helt rödprick idag efter. Ja. Och då är det asbra att det finns en produkt så du slipper ta på dig något extra klädesplagg som ändå blir varmt eller kanske korvar sig och åker upp. Och det är så smidigt att ta med också ifall du behöver fylla på under dagen. Så det kan vi också varmt rekommendera. Och jag är så himla glad nu, för Boppen, han har verkligen känts så sjukt fin det senaste. Jag har inte riktigt fått den känslan på honom de senaste åren sedan han fick dåliga tänder. Men nu när han har fått utdraget sina dåliga tänder och det har läkt i munnen på honom, jag får liksom en helt annan kontakt i handen. Jag tycker att han jobbar på i en mycket bättre form, och det märks att han höjer ryggen mer, jobbar på med magmusklerna, verkligen jobbar på med hela kroppen, och det är så jäkla härligt att få den känslan igen. Jag trodde nästan att jag skulle få tillbaka den, men nu är den här. Då är Tage sadlad och klar. Han brukar normaltvis få skänkelskav som mest. Kan eventuellt få lite av tyglarna också på halsen. Men han brukar liksom inte få av schabraket eller av sadeljorden eller något sånt där. Så jag tänkte helt enkelt smörja in honom med det här. Och sticket ser ut så här. Och så skruvar man bara loss toppen och så ser det ut, ja men egentligen som ett deo-stick skulle jag säga. Så nu ska jag ta och smörja in, och vid skänken så får man ju egentligen försöka att tänka lite vart det brukar hamna. Och Tages brukar hamna här ungefär, för det blir ju liksom av min vad. Han får inte skava av min häl eller så, utan egentligen där min vad sitter och ruggar upp pälsen eller vad man ska säga. Så då tar jag bara sticket så här och sen så gnider jag på det. Och jag brukar ta ett ganska så stort område för att liksom safea upp så att jag inte missar där det faktiskt behövs. Och sen på halsen då, då får man också tänka lite, ja men där är hans mun och där är min hand. Det brukar väl hamna ungefär här någonstans på den här lite större halsmuskeln. Så då tar jag bara och stryker på här också. Sen är det bara att göra likadant på andra sidan, och sen så ska vi egentligen bara tränsa och så ska jag ta på mig hjälm och allt sånt, så är vi färdiga. Och Boppen, han brukar sällan få skänkelskav som Tage får. Däremot så kan han få skav, ja men här i bak där schabraket kan ligga och skava. Även lite på halsen av tygen ibland. Och Boppen har ju till skillnad från Tage, alltså jättetjock päls här. Så där jobbar jag lite annorlunda med sticket. Precis som Anna och Tage så tar jag först på det. Så här vanligt stryker på det. Men istället för att bara vara klar nu så tar jag min hand och nästan masserar in det lite grann i pälsen. Så att det ska komma ända ner till huden. För det börjar nämligen verka på riktigt när det kommer ner till just huden. För om jag bara skulle ta det här på pälsen, då kanske det bara ligger där på utsidan av pälsen. Istället för att komma ner och verka ordentligt. Så har ni hästar med mycket päls, använd gärna handen och massera in det lite. Taggisen är klar.
Väntar lite surt på Boppen och Emma tydligen. Jag är lite seg. Det är lugnt. Alltså det är för övrigt sjukt att det är mitten av december. Och det här är liksom det enda jag har på mig. Rimligt för inget under. Den här tröjan, den är inte speciellt tjock. Och en väst, och det ska jag liksom rida i nu. Sjukt. Oh no. Fokus rullar sig precis innan. Eller ja, precis innan vi håller på och rider här. Men ganska snart så ska vi ta in dem också. För er som kanske inte hörde så var det en fågel som lät ungefär så, vad är det där för fågel? Men gud, det är den där. Kan du? Oj, okej, okay, det syns inte. Men det är en lång hals i alla fall på den. Men det kan ju inte ha varit en trana eller? Nej, den är nog mindre än en trana tror jag. Jo, men han kändes bra. Kanske inte vårt liksom topp 10 bästa av oss någonsin, men han kändes ändå trevlig och samarbetsvillig. Och något som jag faktiskt tränar ganska mycket med taget, det var som ni såg idag, att jag gillar att göra tempoväxlingar, men försöker göra dem så långsamt jag bara kan. Så att nu tränade vi på volt, för det är viktigt för honom att böja sig samtidigt som han samlar ihop sig. Och det är mycket svårare i höger varv för honom att forma sig. Men i vänster varv så är det svårare att hålla takten ordentligt. Så jag har bara svårigheter i de olika varven. Men att man liksom, om man har den stora galoppen, att man tänker så här språng för språng, minska. Så det inte bara blir lång galopp och sen pang så samlar vi ihop den. Mm. Det är väldigt nyttigt, för Taga han är lite antingen eller, att han gärna spurtar på eller är samlad och har lite svårt för att liksom göra det långsamt. Så det är jättenyttigt för honom. Men det var väldigt Emma. Ja, Emma nysar en älskar. Ja. Hur kändes Boppen då? Ja, det här var ju tyvärr inte något roligt pass för oss skulle jag säga. Vilket du syns, för han känns så otroligt fin det senaste. Men idag kändes han lite mer som ett långt tåg som bara tuffade på. Och så var han lite spänd och fjantig och sådär också. Så jag fick inte till den här fina känslan som jag haft det senaste med den här fina... Ja, men så som man vill ha, att jag har honom mellan hand och skänkel på det sättet. Nej. Men alltså, det är så det är, hästarna har bra och dåliga dagar. Även jag har sovit väldigt dåligt i natt. Och då, när man har sovit dåligt så blir man ju ännu mer, alltså vad ska man säga, otålig. Eller man blir irriterad på mindre grejer. Ja, precis. Så om hästen inte känns så där jättebra från början, då får man ett sämre mindset än om man har sovit bra liksom. Ja. Så inte vårt bästa pass, men inte heller vårt sämsta.
så kul, för vi var handlade inför julen. Det blir inte så många, det blir vi i familjen bara. Nej men gubben. Och då köpte mamma morötter till hästarna. Hon hade så här 10% rabatt på ett helt köp. Så då passade vi på att köpa morötter. Men Saga måste få också. Gud, så gott. Det är orättvis, jag vet. Mm. Allt. Jag vet, så var det när jag var liten också. Då ville jag all choklad, men Emma var tvungen att få lite också. Var det så för er också när ni var små att om jag fyllde år så var man alltid tvungen att köpa en present till Anna också så att inte hon skulle bli ledsen? Ja, alltså det är så knepigt egentligen. Mm. Och alltid när vi typ skulle dela på en viss choklad eller någonting, då var det tvungen att vara helt jämlikt. Mm. Det var inte, alltså man var ju tvungen att sitta där båda två och bara, ja men nu är det nog ganska lika. Alltså det blir ju jobbigt om man har typ så här 5 barn, om alla måste få en present varje gång de fyller år. Mm, det blir dyrt. Då var det dags för nästa gäng. Och Bella rids ju inte fortfarande. Nej. Men ska ni mentalträna lite eller vad? Ja, jag tänkte ta och mentalträna lite. Och det har jag egentligen inte gjort nu efter att hon blev skadad. Men idag så ska jag köra lite träning med repet fast hon bara ska skritta. Vi brukar normalt sett jobba i alla gångarter när vi mentaltränar. Men köra lite sideways och sådär. Och se så att vi har en bra kommunikation med varandra helt enkelt. Ja, så ni kommer ihåg hur man gör. Exakt. Och vi ska ta ett dressyrpass, jag har fokus, och det här blir hans sista dressyrpass inför vintervila. Och jag är lite ledsen över att han ska behöva vila. Nej, det behöver ju såklart alla hästar göra ibland. Speciellt om de inte har haft någon ofrivillig sådan, när de till exempel blivit skadade som Bella. Så det är ju högst nödvändigt, men det känns lite sorgligt för att det är så roligt att rida och träna. Jag kommer nog klättra på väggarna tror jag, men det är tur att Emmas två hästar förhoppningsvis då kommer vara igång så att jag får rida lite på dem, för jag tänkte att Tage ska få lite vila också. Ja, så du kommer ändå att rida en häst om dagen antagligen, bara det att du inte kommer rida dina hästar. Nej, så det kommer bli kul det med såklart, och sen så ibland så kommer jag väl vara helledig, och det är väl nyttigt också ibland. Jag menar, vi som håller på med hästar prick hela tiden, vi kan också behöva göra lite annat ibland, även om jag kan bli lite så här, vad gör man om man inte rider? Men om jag vet. Det får man väl försöka hitta på. Det är väl något som alla som har häst funderar på, tror jag. Vad gör man? Eller vad hade jag gjort på fritiden om jag inte hade testat? Precis. Och vad hade jag lagt mina pengar på om jag inte hade testat? Det kan jag fundera på jättemycket. Det känns som att folk som inte rider, vad gör de? Jag fattar det en sak om man håller på med någon annan sorts idrott kanske. Ja. Men det finns ju jättemånga som inte gör det heller liksom. Nej, precis. Jag tror ju att du hade ju haft en ännu större sminkkollektion. Jo, det hade jag nog verkligen haft. Ja. Jag vet inte vad jag hade gjort alltså. Nej, inte ärligt talat. För det är klart att pengarna hade ju gått åt till andra saker än hästarna. Mm. Men frågan är ju bara vad. För just nu så känner jag mig, jag är inte särskilt intresserad av mode. Utan jag är bara intresserad av att ha kläder som jag trivs i och som kanske passar till olika tillfällen. Inte intresserad av smink direkt, mer än att säga, ja men det är kul att sminka sig, men jag vill inte ha massa grejer. Nej, jag vet ärligt talat inte vad jag hade gjort. Nej. Bakat. Ja, det hade du gjort. Mm, men jag menar, det kanske man inte lägger så sjukt pengar på. Nej. Fast vad vet jag, man har haft så 10 000 olika former då, eller? Onödigt känner jag på rak arm sådär. Jag tänkte ta och visa lite hur jag tränar Bella när jag liksom står. Och så tar jag upp fingret. Och så vickar jag bara lite med det samtidigt som jag själv backar. Och då ska hon rygga med mig när hon går bredvid mig. Och målet är att hon ska rygga så rakt som möjligt, även om vi inte har något staket som ramar in oss. Och det har varit lite svårt för oss tidigare. Men vi får se hur det går nu. Ja, det var inte helt perfekt, men ändå mycket, mycket bättre än när vi började träna på det här. Och det är väldigt svårt när man inte har någon inramning. Och jag märker väldigt tydligt att jag måste vara så extremt avslappnad och lugn för att hon ska backa rakt, eller så rakt som möjligt. För så fort jag har för mycket energi, då ger jag ifrån mig för mycket tryck. Och då vill hon rygga ifrån mig, alltså rygga snett. Men nu siktar den nog ganska bra tycker jag. Även om det såklart kan bli bättre, men jag är väldigt nöjd med henne i alla fall. Vi har inte tränat mentalt på ett tag heller. Ja, Anna, då har du värmt upp lite och jag tänkte att vi ska nörda ner oss lite i din nya sits som du har fått hjälp av Anna att ta fram, eller vad man ska säga. Ja, och det är ju nämligen så att jag har höftledsartros i min högra höft och har pålagringar på vänster också. Men det är värst på höger sida och jag är
därmed svagare i mina högra ben i alla fall. Mina högra ben, som om jag har två. Men jag tror att jag är överlag svag i höger sida. Och starkare i min vänstersida. Och därmed så väger jag ju också mer på vänstersidan. Såklart, för att muskler väger ju väldigt mycket. Och då så sa Anna till mig att du ska lyfta upp dig i sadeln. Placera dig lite åt höger och sätta dig. Det kommer kännas som att du sitter snett och helt åt skogen. Men när du gör det så parerar du upp din vikt lite bättre. Och dessutom så slipper du slita så mycket på din onda höft som du ändå har. Och dessutom så ska man ju verkligen försöka få in rumpa så mycket man bara kan. Så där då ska Anna visa hur hon sätter sig till höger då. Då reser hon sig upp. Och sen så bara hon placerar sig liksom till höger i sadeln. Och jag tror att nu står nog fokus lite snett. För det ser ut som att Anna sitter liksom snett med sin överkropp. Men om ni ser hennes axlar så är de på samma nivå. Och det är ju det så att hon inte... Anna, du kan testa att vika den ena sidan en gång. Precis, så där ska man ju inte sitta för då lägger hon övervikten till höger. Och om hon istället tvärtom viker ner höger axeln, då lägger hon vikten till vänster. Så att hon har bara, hon sitter rak i ryggen, man har placerat sin överkropp, eller inte överkropp, hela sätet och allting lite mer till höger i sadeln för att hon ska sitta jämnare. Men Anna, nu då till byterna som ni har fått en liten aha-upplevelse på. Ja, för att det man ser överallt är att folk flänger och har sig med sina ben och med överkroppen när de gör byten. Och jag förstår inte hur de sitter kvar utan att typ trilla av. Men Anna sa det till mig att det enda man behöver göra när man byter, det är just, ja, först och främst har vi tränat så här att vi har ställt upp 3 stycken konor med ganska långt avstånd mellan. Och så har vi skrittat, gjort halt vid ena konen, skrittat runt andra sidan, gjort halt vid konen, skrittat, gjort halt, så att han fattar det. Sen travhalt, travhalt, travhalt och galopphalt, galopphalt, galopphalt. Och sen börjat med byterna så att han ändå får in ett mönster. Om jag ska göra ett galoppombyte från vänster galopp till höger galopp, då tänker jag att jag ska stänga sidan som han galopperar i, alltså i vänster varv och vänster galopp eller så. Så då tänker jag att jag trycker mitt knä och hela mitt ben mot sadeln så att jag liksom, ja, men stänger den. Och även håller emot lite i vänstertygen. Och att jag istället alltså vinklar om höfterna lite grann så att jag öppnar upp den här sidan. Och tänker att höger knä ska peka ut. För då blir det ju inbjudande för fokus att ändra om sin bog, att den ska ta för sig först. Så att det enda jag behöver göra egentligen är att liksom, ja, men vad ska man säga, bjuda in honom till höger. Mm. Och det ska inte vara så mycket mer än så. Och jag tycker att vi har fått till några jättefina rena byten innan. Nu har vi inte testat någonting idag än, så att jag vet inte om vi är på det humöret idag. Ja, vi har ju liksom inte etablerat oss i byten än, men vi får se. Ja. Var det rent? Ja. Lite studsigt bara, men rent. Och så tänk samma här nu. Inte för stora hjälper. Bra. Hur kändes det nu då, Anna? Jo, men det kändes bra. Alltså, han är ju superduktig fokus och det känns så gött att vi har hittat ett sätt som funkar. Men jag blev lite ivrig idag. Jag ville så gärna visa er vad vi kan. Så jag blev lite för liksom, ja, men lite spänd med kropp kände jag. Och att jag kanske gjorde lite större rörelser. För grejen att sist vi tränade lite dressyr så gjorde vi 4 stycken byten. Varav 3 var rena och väldigt, väldigt bra ska tilläggas. Mm. De var ju liksom, ja, men energiska, rena, utan något studs och utan att jämfota hoppade. Alltså de var superbra kände jag. Mm. Så att jag tror jag ville lite för mycket idag helt enkelt. Men det blir lätt så när man ska filma, det vet jag själv hur det är. Men han gjorde ju ändå ett par rena byten, men sen så blev han lite studsig med bakkärran. Mm. Och det beror på att du som sagt rider med lite för stora hjälper. Ja. Men det vet ju du om och det är bara något som ni kan fixa till nästa gång. Och han har gjort jättebra byten både i skogen och
Ja, men på banan tidigare. Ja, alltså att tillägga sig att ute i skogen då är det ju raka spår på grusvägen. Det är skitsvårt egentligen. Mm. Alltså, nu har vi ändå en linje och något staket liksom som ändå fångar upp yttersidan lite. Men om man ska rida på helt raka spår så är det ju ganska svårt. Så att, ja men det känns bra. Och jag menar, jag behöver träna mer på det här för jag är inte så duktig på byten själv. Nej, men det är så det, ja, men det känns så kul och det är också därför det känns så tråkigt att vi ska ställa. Åh, det är ju en ja, men det förtjänar det. Ja, alltså han förtjänar det 20 gånger om. Ja. Men grejen med fokus är också att han har ju aldrig egentligen bytt rent. Utan även när vi köpte honom så bytte han ju före fram. Och sen så har ju du haft problem att han har ju liksom inte, han har bytt ganska ovilligt. Han har kunnat byta om du har stått upp i lätt sits kanske, när ja, du har hoppat och sådär. Men inte dressyrbyten eller vad man ska säga. Nej, alltså han har ju bara krummat ihop sig och varit, ja men nästan lite tjurig. Mm. Och det kan vara bra att veta att har du en häst som kanske, ja men gör, krummar ihop sig och är ovillig att byta. Eller att den gör, studsar till lite eller kanske stegrar lite halvt iväg eller vad den må vara. Så kan det bero på att du gör för stora hjälper. Mm. Eller att du kanske har en som jag, en extremt stark vänstersida jämfört med högersidan. Så då kunde jag ju inte byta galopp för från höger till vänster. Mm. För att då höll min vänstersida emot för mycket så att han blev inte inbjuden till det. Ja, men nu är klockan 12 och det är dags för oss att gå in och käka lunch. Jajamän, vi har varit ute i stallet hela morgonen och förberedande så nu är vi hungriga. Men stort tack för att ni har tittat på den här videon och stort tack till The Skin Agent för att ni har varit med och sponsrat den här videon. Och vi har som sagt en kod ELVSTRAND15, den ger 15% rabatt på alla The Skin Agents produkter. Och jag tycker att det här är produkter som är så himla relevanta i hästmiljö måste jag säga. Ja, men det är ju det, både den här som faktiskt är till häst och hund men också de som är för skav, för jag menar det är så många ryttare som får skav på diverse ställen så att det borde ju vara något som ridsportbutiker borde säga. Mm, jag tycker det också verkligen. Mm. Men tack så mycket för att ni tittade på den här videon, glöm inte att prenumerera på kanalen ifall ni gillar den, vilket jag hoppas att ni gör om ni tittat ändå hit. Ha det så bra så syns vi igen snart, det gör vi, hejdå!